Välkommen till en ostbågs-challenge som genomfördes i Kumla maj 2016. Det var allmänt rörigt. Folk pratade i munnen på varandra. Jag pratade i munnen på dem jag filmade. Men man lyckades utse en vinnare. Så kolla på det här med spänning. Håll till godo. Välkomna till en ny video. Sätt bättre. Och idag ska vi göra en ostbåg challenge. Dyk 1-10 och ostbågssmak. Och de som är här har vi Mulle. Och Jenny Nystrand. Från Göteborg också. Från Göteborg, inflygen från Göteborg. Jerry Johansson. Ja. Jaha. Och Yngve Nystrand. Och Viktor. Hajash. Och nu har vi börjat. Så jag ska testa vilken det här är nu. Åh, inte nästa. Ska inte testa. 7,5. 7! Och en halv. Säg det. Säg det. Smaken. Mm. Svårt om jag inte har något att jämföra med. Men jag skulle väl ge den en 8. En stark 8. Vad högt ni sätter. 6. Ja just det, förlåt. 8. En 4, för det smakar ingenting nästan. Nummer 2, det är de här. Mm. Det var jättegod. Man får den för betyg då? En stark 10. Mm. Det är fint. Din tur. Men gud, har du haft flera minuter på det? Förlåt, jag ska sexa. En sexa? Oj. Jenny? Nej, den får en halva av mig. Mm. Riktigt äcklig var den. 7. Va? Ja, jag tyckte de smakar lite mer. 5. Femma. Det här är tredje. Du tar inte dem. Först, du tar inte dem i rätt ordning. Mm. Amazing. Den här sitter vi och typ äter. Nej, nu gillar inte den. Noll! En stark nolla! Stark nolla. Han var såhär jättedålig. Det var såhär jättestark. Många poäng? Gråter nästan. Typ såhär minus noll. Det var så groteskt äcklig. Svider på tunga gör det. Mm. Från mig får den en stark 9. What the fuck? Jag måste klippa av. 3. En 6 från mig. Alltså ni galna. Då den sista då. Ja. Ta för er. Hur tom den var den här. Ja, alltså lukta inte på den. Det är så hemskt. De här. De luktar riktigt. Jag tar några på en gång så man får lite. Mm. Oj. Oj. Sådär ja. Vad häftigt det är att smaka olika. Alltså jag tänker ju att smaka likadant annars. Ja, de det här är OLV. Nej, men hade de bismak. Det hade jag redan sagt. Nej, det här är Estrella Cheddar tror jag. Nej. En 9. Det smakar lite bebisvälling och det gillar jag. Men den får en 5. Smakar lite för ostigt. Bismak. 7 får den av mig. En 5. Okej, okay, ja, så vinnare är alltså OLV. OLV Cheese Doodles. Den ska egentligen inte vinna, den här. Och nummer 2 var ostbågar Cheddar Holiday från Estrella. Yay! Och till plast. Estrella ostbågar cheddar. Och sist. Men faktiskt minst. Den var skitäcklig. Så. Vänta, man ska ta kort på den.